vad jag önskar, ro, vart jag går hän, hit och dit, mot vilket mål, direkt till döden, med vilket hjärta, utan tövan, fast besluten att lämna detta fängelse, och vad därefter, himlen. De tror att jag är galen, men jag vet bättre. Det är inte jag som är galen. Det är jag som är knäpp!
Lagen är inte lika för alla i det här samhället. Ju längre ner på samhällets stege som man står, desto hårdare blir man dömd. Desto hårdare blir man också behandlad av polis och ordningsvakter.